Hey! Oh, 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 o
Pontus! Jonte var med bara. Ligg lite på halv. Det är bra. Yes, okay. Yes!
yta, bra yta. Acke, bra yta, Acke, bra yta, Acke. Ogarna nu, kom igen! Pontus, Max! Max! Vänta igen. Upp!
linjen flyttar över och vågar upp, annars ligger den kvar. Ja, bra. Nu måste vi skyffla undan den. Håller vi med i egen bussen, bra. Nej, bra yta, bra yta, Kain. Hey!
Håll ihop! Håll ihop! Håll ihop!
fint skulle jag vilja ha det så. Det är bara fördel om du får. Vad är det som hände? Det var en konstig fördel vi fick. Ja. Hej. Kom igen. Ska vi framåt?
Checka in! Checka in! Checka in! Mycket bra Jonte! Bra jobb Jonte! Yes, guys! Plocka in! Viktor! Bra Viktor! Nu ska vi upp igen då bara. Lös Viktor! Come on.
Det är svårt att se. Vi ser att det kanske inte är det här.